Biltema grejen var det glöda snart. Då vet man. Jag ska inte göra så. Då kan du din app bromsa för oss. Ja, så ska ni inte bli. Ja, men de funkar ju. Ja, det är ju inte fel på det. Nej, men det är bra. Så ofta använder man den då? Det är så mycket kan jag. Jag satte mig och visste. Vill du visa röven hur stor han är, eller? Det är att det finns en liten där. From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We'll be right back.
A few moments later. At this moment that he knew he fucked up.